morgon hörni. Idag jobbar Christian kväll. Så att han har faktiskt lämnat de små på dagis. Och Daniela på fritids. Och vi ligger kvar i sängen. Typ nyvakna. Hur lyxigt? Ändå ser man helt överkörd ut. Vad ska vi hitta på idag? Jag måste gå till centrum och hämta lite paket som jag har beställt. Sen funderar jag på om jag ska åka till IKEA. Och det är bara två saker jag ska köpa, så det känns... Ja. Vi får se om IKEA blir. Centrum måste jag till i alla fall och hämta paketen. Idag. Vi blev kvar hemma och rensade istället. Det började med att jag skulle beställa en jacka till Tiljo, en skaljacka. Och så skulle jag kolla, aha, behöver Josefina, behöver Daniela, vem behöver kläder? Och så blev det att jag rev ut allting och kollade igenom. Så nu har jag beställt skaljacka till både Tille och Josefina och fodrade regnkläder till Tille och Josefina. Vem gör ens det i augusti? Men det var jäkligt bra pris och de var väldigt, eller de är väldigt fina. Nu ska vi i alla fall, Christian har åkt till jobbet, Filippa är ute med Ludde, hunden. Så nu ska jag och Eddie gå till centrum och hämta paketen. Andningspaus hemma. Helt dyngsur. Sjöblöt. Det är väldigt kvavt ute idag. Nu har jag öppnat upp så att det blir korsdrag. Så fort jag hade ätit klart ska jag hämta de två sista paketen. Och hämta barnen. Så där. Då är vi på gång. Lämnade vagnen hemma. Och tog lillen i selen istället. Det är mer lättarbetat i och med att han har lite problem med att ligga i vagnen och gärna vill bli buren. Nu har man ändå två händer fria när man ska arbeta sig iväg från dagis.
för nu går vi och hämtar. Hämtade. Där är din tröja. Har du haft en bra dag, Tilio? Ja. Där visar du gårdagens... Mitt dagis. Du har varit på dagis. Ni har varit på dagis. Ni har haft det bra? Ja. Då går vi och hämtar Daniela nu då. Och nu är Daniela hämtad. Första dagen på det här fritidset. Hur kändes det? Ja. Daniela började skolan ett år tidigare. Så att förra året så gick hon i förskoleklass. På en annan skola för att vi inte fick plats i den här, på den här skolan som ligger nära oss. Och där våra andra barn går. Men nu lagom till första klass så fick hon plats. Så att nu är det första dagen på det här fritidset. Det värsta jag vet, det är att laga mat. Alltså jag klarar inte av det riktigt. Så att när Christian är borta och när han jobbar kväll och sådär, då brukar han alltid förbereda så att det bara är för mig att värma. Så att nu har han förberett köttfärssås och så behöver jag bara koka pasta. Och jag tror väl kanske att skulle jag lägga manken till så skulle jag säkert klara av det. Men jag tycker att det är så tråkigt. Plus att Christian gör det 1000 gånger bättre, så att varför ska jag ens försöka mig på det? Har ni mysigt? Ni är mysigt här. Vaktar du honom? Ja, där är han. Ja. Nu ska jag ta några jordgubbar och några mackor och sätta på något värdelöst på TV och njuta av tiden själv. Samtidigt som jag viker lite tvätt. Ha det bra, hörni. God natt. Hej då.